Jag heter Eirin Losvik och jag tävlar fälttävlan. Jag är väl bäst i Finland bland juniorerna. Det är nog massa träning och inte bara träning utan just rutin. Att du sitter ofta på hästen och får känslan så att det sen inte känns svårt. Ja, det är främst att det är roligt, för att det är inte roligt att träna om du inte tycker det är skoj. Så det ska absolut vara roligt. Och då när du tycker det är roligt, då tycker du också det är roligt att träna. Och då vill du bli bättre. Motiverad själv. Och som man vet att verkligen vill ta mig också framåt. Att inte bara för den egen skull, utan verkligen tycker om att följa ryttarna och eleverna. Och verkligen är engagerad. Till skillnad från de typiska lagsporterna som hockey eller fotboll så är du ju nog individuell. Men för att vara en duktig individuell idrottare så måste du ha bra samhörighet med dig omkring dig. Och oftast när du är ensam på någon tävling eller så du är ju inte, du tävlar själv men du är inte ensam. Ofta har du någon du känner med dig och sådär, så då kan man, det är jätteviktigt att man stöttar varandra och på det viset, så att det är nog en lagsport ändå. Oj, största motgången. Hjälp, det är nog, jag har ingen speciell tävling jag kan säga, men det är nog det svåraste att för mig har varit banhoppningen. Eftersom det är tre moment, både dressyr och terräng och banhoppningen, så det är i banhoppningen jag har haft mest motgång. Jag är så envis så jag tänker bara att jag ska träna mera. Så jag går hem och så under nästa vecka så tänker jag bara på den där banhoppningen och så tänker jag olika övningar hur jag ska kunna bli bättre på det som jag tidigare då på tävlingen misslyckades med. Så försöker jag träna mig igenom det. Det som är bra med att vara i stallet är att du har ju alltid hästarna som du kan gå till. Och det kan ju låta lite så här klischéaktigt, men det är nog faktiskt sant. Men när du går in till hästen i boxen så får du vara lite för dig själv. Du får lite stänga ut allt annat och du får vara dig själv. Och det känns som tryggt. Och speciellt om man har då en favorithäst eller så som man verkligen känner så här samhörighet med och att man kommer bra överens med, så är det ju jättebra. Då var jag nog i stallet varje dag och främst med min mamma då, att vi red tillsammans. Och jag var på lite tävlingar och då hade jag just börjat med fälttävlan när jag var 11 år. Så innan det så red jag allt möjligt och det gör jag ju nog också fortfarande, men då hade jag som ingenting jag satsade på det viset. Men när jag var 11 år hade jag nog just börjat, så på somrarna tävlade jag och det här och tränade på vintrarna. Men jag hade inga stora mål som jag på det viset satsade på som jag har nu. Det viktigaste är nog att tänka på att man är inte ensam fastän man rider själv. Att du har ju många omkring dig och det är då det blir roligast att få rida tillsammans med andra.